Hej Niklas. Tjena. Hej. Nej Niklas. Kul att ha med dig. Vem är du? Det är nog många som undrar. Ja, det är kul att vara med. Ja, Niklas Janesjö heter jag och gick på webbprogrammeringsprogrammet, började 2008. Det är så länge sedan. Ja, ja det är det. Tiden går. Precis, och sen efter det, efter studien eller under tiden av studien så har jag startat ett företag som heter WebReady Sweden, som numera är aktiebolag. Och har kört det sedan dess. Så det är väl lite så här lyxigt, livnära sig på en hobby. Ja, för visst var det så att du, ni var ju ett ganska, liksom, som jag minns er klass, så var ni ju ett, eller din klass och klassen över eller under dig, minns jag inte riktigt hur det var, men ni var ju ett ganska så här entreprenöriellt gäng i den klassen, som det startades en hel del företag. Och startade du till och med upp när du pluggade, eller hur var det, eller gjorde du det senare? Nej, men det stämmer. Det var jag, vi började i augusti och sen så hade väl jag alltid funderat allt och köra företag eller så på något sätt. Men sen som du sa så var det väldigt mycket intressanta personer i min klass och klassen över då, som hade kört lite egna företag och hade lite mer idé och sådär. Så att det blev som en boost att de ville köra igång, och då kände jag, vad fasen, då är det, då kan man ju testa nu. Så jag startade faktiskt företaget i oktober 2008 då, så att det är ju bara 2 månader in i utbildningen, så, ja, just det. Så körde jag igång en enskild firma. Men hur var det då att kombinera liksom utbildning med att starta företag? Var det några problem eller var det fördelar med det, eller? Nej, men jag ser det bara som fördelar. Alltså som student har man alltid i världen. Det hör ni. Nej, men det är väl, man har väldigt mycket, alltså framförallt fritt. Väldigt mycket fritid. Alltså man lägger upp själv när man jobbar och hur man jobbar, och väldigt sådär fritt. Så därför så är det bara som en fördel att kunna kombinera det. Och alltså huvudsysslan var, skulle ändå vara studierna. Men sen att kunna kombinera det tillsammans med att testa och driva företag är ju kanon. För att du har ju liksom ingen krav på att tjäna pengar eller någonting, eftersom att du har ju studiemedel och så. Så att på så sätt är det väldigt tacksamt. Och så här efterhand så var det ju alldeles lysande idé. För att sen när vi gick över att vilja fortsätta och driva det vidare, så hade man ju inte så höga levnadsstandarder liksom, att man kunde ju fortsätta på det man hade levt på i de åren. Så drog man bara in det, så levde man ju bra, alltså, för det hade man gjort. Så sätt var det jättetacksamt, istället för att, jag tror det är värre för dem som tjänar, ja, alltså går från en lön kanske på 25 och sen startar bolag där du kanske, ja, vi hade, jag hade ut, tror jag, i början typ 10 000 eller någonting. Precis. I län, så att jag gick runt. Vad, när ni startade igång då, vad var det för typer av uppdrag ni gjorde i början? Ja, det var grannen som hörde att jag pluggade det här och hade startat. Och de hade startat ett byggbolag precis. Och ville ju naturligtvis finnas med på webben också, så de kom till mig och undrade om jag inte var sugen på det. Så det var så det började. Så första projektet var en byggfirma som jag hjälpte att presentera på nätet då. Mm. Det roliga är att de är faktiskt fortfarande kvar som kunder, och vi är nog inne på deras tredje eller fjärde version av webb nu. Kul. Yes. Och sen rullade det på. Var det som så också, det är ju ganska många som nyttjar det här, så att säga, tredje året eller påbyggnadsåret som finns då efter de första 2 åren, att vara lite så här språngbrädan ut kanske. Hur gjorde du där? Jag hade ju, fick ju lite de här små jobben ganska tidigt. Och sen så blev det lite så här att jag jagade aldrig någonting aktivt. Utan det var lite så här, men sen hade de någon, kände någon som behövde något liksom, så det blev sådär, så då fick man kontakt med dem och det hjälpte man dem. Och sen var det min gamla arbetsgivare, ville ju
hjälp också. Så då byggde jag där. Men sen så passade vi på väldigt mycket. Jag tog hjälp av Drivhuset här i Kalmar genom att starta bolaget. Och det var väldigt bra också. För det första så får man hjälp med liksom vad man ska göra och hur man ska göra. Och sen hjälper de med träffar med Skatteverket och lite sådana här grejer. För alla sådana här läskiga saker som man inte visste hur man skulle gå tillväga. Ja, men lite, ja, och så fick man ju träffa andra i samma sits liksom, som också var, som man kunde enkelt dela med sig av, ja, men till exempel vilka bokföringsprogram man använde sig av och liksom sådana saker. Och sen efter det så kom vi i kontakt med Kalmar Science Park här i stan också, och kom in där. Och alltså det är väldigt bra så också, för att man, när man kommer in på sådana så man träffar liksom andra bolag och ja, man knyter mycket kontakter och det är mycket alltså, nätverkande. Sen ska man inte hålla på med det för mycket tycker väl jag, för att det kan stjäla för mycket tid av det du verkligen bör göra kanske, men det är väldigt bra i början att komma ut och synas och höras och så. Ja, för jag tror många är lite, alltså man kanske är rädd för när man tänker så här, starta bolag, det är bara en massa administration och jag kommer ändå inte kunna göra det jag vill, så att då bryr jag mig inte, men jag antar att det blir lite vad man gör det till också. Jag minns i alla fall när man har försökt och jag har gått också lite kurser så här. Det har varit väldigt, väldigt, jag upplevde som var väldigt mycket fokus på dokumentation hela tiden. Att det ska dokumenteras, det ska skrivas affärsplaner och det ska jobbas liksom. Så att man nästan skriver ihjäl. Avtal hit och dit. Ja, alltså, hur upplevde du den resan med liksom pappersarbete och byråkrati och sådär? Ja, det är väl, ja, jag håller väldigt, alltså, väldigt mycket med om det där. Att, jag tycker väl företagsklimatet överhuvudtaget är väl lite förlegat. Så, med affärsplaner och budgetar och allt vad det är som behöver göras. Framförallt med det vi gör. Jag tycker det kan vara farligt också liksom hålla på och skriva en affärsplan till förbannelse, att om du bara ska hålla på med det och förfina och allting, så ja, så kanske möjligheten försvinner sen, utan jag har väl kört lite mer, ja, testat mig fram skulle jag väl säga. Och ja, framförallt det vi lever i nu liksom, att lite mer trial and error. Jag tror att man kan testa och få ut något väldigt snabbt om det handlar om en tjänst eller sådär. Att testa det med små medel. Alltså det kostar ju ingenting. Det är vi som, alltså den stora kostnaden för många är ju utvecklingskostnader och det har ju vi själva. Det är ju bara tiden vi lägger. Så det kostar ju ingenting att testa och marknadsföra den i olika kanaler som AdWords eller Facebook eller liknande. Det går väldigt snabbt och sen kan man då se om det ger eller bär. Om man ska slänga idén och gå på nästa eller inte. Istället för att sitta i ett år och skriva affärsplan och budget. För att sen så var det inte alls så kunderna ville ha i slutändan. Nej, det är jättekul. För jag tror att många skräms lite av det. Och det är rätt skönt att få höra att man kanske inte alltså, behöver fokusera 100% på det heller. Utan man faktiskt fokuserar på det man vill göra. Som är liksom utveckling. Och sen löser sig det andra. Liksom. Och som sagt, Drivhuset och de här kan ju hjälpa till jättemycket kring och stötta och liksom hjälpa till med ekonomiska frågor och allting där. Så att de har väl mycket öppna föreläsningar och sånt här också, ja, där man kan gå på. Absolut, jättebra. Det är faktiskt, jag tror jag var på någon till och med förra året också, som fast jag inte är aktiv där nu, för att de tar in väldigt intressanta föreläsare och så. Och vi ska väl försöka, John, få hit kanske till det här formatet också, Drivhuset, så de kan få berätta lite om sin verksamhet. Absolut. Jag tror det skulle passa. Men det ska man ju säga också, att det är ju alltid en levande produkt att driva företag också. Jag menar, det som jag trodde jag skulle hålla på med i början, det är ju inte alls det vi gör nu idag. Nej, precis. Om vi går vidare i resan lite då, för sen, du är inte ensam va? Nej, längre. Precis. Du säger vi hela tiden. Ja, nej, precis. Jag driver det numera tillsammans med Oskar Karlsson heter han. Han pluggade i, precis där med honom. Juicy swag för den.
Han gick i klassen över mig. Och av lite tillfälligheter så ramlade vi på varandra 2011. Och då började vi jobba tillsammans. Och sen är det 1,5, 2 år tillbaka så är jag nu delägare också. Funkar jättebra. Kul. Du sa det här att ni har gått ifrån att vad ni trodde att ni skulle göra som kanske var mer det här kan jag tänka mig, alltså klassiska bygga webbsidesystem eller CMS och då liksom få in företag. Är det där ni är idag eller var har ni hamnat så att säga? Ja, tanken, grundidén är alltid, jag kollade på lite så här gamla affärsplan eller så som man var tvungen att skriva. Så stod det väl att mitt mål var att bygga webbapplikationer till mindre och medelstora företag. Ja, vi började väl där och gör väl till viss del det idag, men har väl gått egentligen mer åt konsulthållet nu sista tiden. Hur kan en dag för dig se ut idag när du jobbar? Ja, numera har jag egentligen i stort sett, jag sitter just nu uthyrd 80% som konsult till ett annat bolag här i stan som heter Infomaker. Jag sitter vanligtvis, det är 4 dagar då, så att det är väl minst, oftast så sitter jag 3 dagar på kontoret och en dag är jag ute hos dem, eller sitter hos dem tillsammans med övriga medlemmar i mitt projekt då. Och just nu då så jobbar vi mot, Infomaker jobbar ju med inom tidningsbranschen då, och vi tillhandahåller eller bygger system, för tidningar. Och det är Jönköpingsbaserat bolag då som vi jobbar främst mot idag. Så vi har väl gjort, eller jag har varit med och byggt en 15-tal tidningssajter åt dem. Hur är det att vara som konsult och liksom sitta och komma utifrån in i ett projekt? Hur upplever du den delen Ja. liksom? Är det svårt eller? Ja, lite så. Eller egentligen är det inte så svårt nu i efterhand, men visst, det är ju lite läskigt i början. Man känner sig ganska, vad ska man säga, naken. Alltså så, man kommer in, man vet inte. Alltså man har hållit på med sitt. Ja, Man vet precis. inte, man tycker alla andra är så jäkla duktiga hela tiden. Och Ja. det är svårt att veta var man står. Men det har funkat jättebra och det har varit jättelärorikt att komma in och jobba framförallt med fler andra utvecklare också. Det är absolut inte fel. Oskar och jag jobbar ju mycket tillsammans och sådär med egna projekt och så. Men man blir ändå lite hemmablind ofta. Så jag ser bara att det har varit en jättefördel att komma ut och få dela kunskaper med andra och sådär. Och det har funkat jättebra. Och man är bättre än vad man tror. Ja, men det är också, det är bra du säger det, för det upplever jag i många studenter som är nyutexade, är så himla rädda. Om man läser de här, framförallt så läser man de här arbetsplatsannonserna där det låter som att man ska ha 25 års erfarenhet. Men jag upplever inte heller att sen när man pratar med företag och pratar med studenter som har kommit ut så blir man ofta väldigt väl omhändertagen när man väl kommer på plats. Ja, men så är det verkligen. Alltså om man kollar sådana så, som du säger, jobbannonser, då blir det ju ibland att man funderar själv på om man skulle, jag skulle känna sig inte kvalificerad. Fast, ja, alltså det funkar jättebra liksom. Och som sagt, en lite större organisation och sådär så har de koll på det och det finns tid att utbilda och alltså ofta så tar de in, alltså de vet ju vad de tar in också ofta. Så att det är ingen fara. Är man bara villig att lära sig och liksom lägga manken till så liksom kommer man jättelångt. Det slår allt. Om man vill återknyta lite till det, alltså nu har du ju chansen, du har ju gått VP-programmet och vet lite hur det är att är student och vad det innebär så att säga. Om du då skulle försöka ge ett råd till de studenterna som går här nu.
Har du några liksom råd att dela med dig till dem? Ja, alltså det som jag tycker som har varit våga göra egna projekt vid sidan om. Alltså det är en sak att sitta och göra skoluppgifter, det är jättebra, man lär sig jättemycket, men sen så ofta så är ju verkligheten kanske lite annorlunda, lite andra krav, alltså man ställer lite andra krav på en och liksom problemlösning och ja, men allt ifrån att bara liksom ha ett webbhotell och hur det funkar och liksom sätta upp domäner och peka om det och sätta upp databaser, flytta från en lokal miljö till en produktionsmiljö och alltså allt sånt, det lär man sig mycket, mycket mer när det verkligen, när man gör det på riktigt. Så det är ju jättelärorikt skulle jag säga, att ha lite små grejer vid sidan om. Jag hade, utöver mitt företagande, så kom jag i kontakt med att bygga AdSense-sidor under min stund, eller under min period på universitetet också, och det var mycket för att testa SEO och ja, men sådana grejer liksom, och ja, då kom jag i kontakt med Analytics, alltså och jobba med de bitarna och sen så gick det över till att bygga affiliate-saker och ett eget system som ja, nu har vi något helt automatiserat liksom, att man fyller i sina feeds och de ja, plockas in automatiskt med Node och sen presenterar vi det med Laravel-ramverket liksom. Alltså, det blir mycket ja, mer på riktigt på något sätt när man gör det på riktigt också. Någonting som man, hur man än vrider och vänder, inte kan få i en utbildning alltid, utan man måste nästan ta det steget för att liksom få den verkliga situationen. Ja, men precis, verkligen. Och sen, men det är likadant där. Det har jag sett många, att man är lite för feg liksom, att det ska alltid vara så perfekt allting. Innan man ska, man skäms, men vad fasen, alltså det är nästan bättre, skäms lite för det, alltså då vet man att det finns förbättringsmöjligheter. Ut med det så snabbt som möjligt och sen bara testa liksom. Och det passar ju ändå, för det är lite tanken med den här kursen, eller förhoppningen som jag och John har med den här kursen. Alltså, bara för att ge dig lite bakgrund, så här har man nu då, man har läst, vi har ju bytt till JavaScript-stacken egentligen, sen du läste den, ni kanske byggde lite mer på Just .NET-stacken. Så att nu har man då läst JavaScript, eller om man läser UDM så har man läst mycket Java. Och tanken med de här 10 veckorna nu fram till sommaren, det är att här har man 10 veckor att testa att jobba i ett projekt. Visst, det kommer ju till de här grejerna att vi kör sprintar och vi liksom har lite typ Scrum-möten och leverans och sådär. Men tanken eller förhoppningen är ju att de här produkterna som ni studenter bygger här nu och liksom börjar intressera för, att ni kan liksom bara, för när kursen är slut, då har vi inget krav på er, utan då är man liksom, då är man fri att bygga, fortsätta drifta det här, köra det över sommaren liksom. Ta chansen. Och just det tror jag är jättenyttigt, att våga, precis som du säger, våga drifta det ut med det så folk får använda det och se. För du kommer stöta på problem och du kommer lära dig oerhört mycket av sådana, det att verkligen ha en applikation levande. Jag tror det är jätteviktigt och bra att du säger det, just att våga det där, för jag tror att när man är ovan så tänker man just, oj, det måste vara jätteperfekt annars kommer det gå åt skogen. Nej, ut med det och förbättra det utifrån det. Ja, men precis, och lära sig där också, släppa liksom nya versioner och liksom upp, alltså hur funkar det och alltså med backup, alltså liksom lite sådana grejer, det blir, man lär sig väldigt mycket på det. Och det är för många är ju liksom att ja, det ska göras för perfekt. Våga. Ja, Ja, jättebra råd det tycker jag. tycker jag med. Vad om man vill jag såg, ni har fina Twitter-adresser här. Så ge dem lite cred här nu och följ både Niklas och Oskar. Får ni säkert många klokheter den vägen, eller? Ja, absolut. Nu har jag varit lite dålig med Twitter. Nu följer jag mig själv, men gör det, Nej, men absolut. om man har en snabb fråga kanske, så brukar det vara populärt att ta det på Twitter, så slipper man Absolut. de här mängderna med mejl och liksom sådär. Ja, nej, men jag svarar på allt. Ni får jättegärna höra av er. Jag hjälper jättegärna till.
bara för att återknyta, ni hade ju den här fördelen, alltså som jag har pratat om tidigare, att den stora fördelen med campus, det är ju att man får det här nätverket, man träffar andra som man kan liksom, det kan komma sådana här saker ut från liksom campusutbildningen, men bara för att ni sitter på distans en hel del av er, så var inte liksom rädda att fundera i de här banorna ändå. Vi har exempel, och kanske att vi tar in något sånt också här så småningom, vi har exempel på det, alltså distansstudenter har startat bolag tillsammans på distans, alltså att man har upptäckt under utbildningen att man jobbar så bra tillsammans, så då fortsätter man med det och kör via Skype och liksom sådär. Det har inte varit något konstigt, utan det har fungerat jättebra, och då kan ni ju liksom kolla vad finns det för resurser, för alla kommuner och alla i Sverige har ju och erbjuder sådana här startup-hjälp och sådär, så då får man vara lite detektiv och se vad som erbjuds, kanske knutet till lärosätet där man bor eller kommunen eller något sånt där, men det finns ju de möjligheterna med. Ja, jobbar ni på något spännande, för du sa att ni, eller det kanske du inte sa nu, men jag har förstått att ni har ni inte så här, ni kör lite Google-stuket sådär, att ni har någon dag då ni sitter och liksom kanske inte konsultar och sådär, va? Mm, precis, fredag är det numera. Då har vi lite sådana här, ja, gör lite vad vi vill, dagar. Och kan ni hålla det då, eller blir det så här liksom bara, jag måste fixa de här grejerna? Ja, ibland så blir det ju så att man får hoppa in, alltså det är ju, man får ändå tänka, vi jobbar ju mycket med andra skarpa projekt, så då kan det bli liksom, men det är verkligen, då är det mer akuta grejer nu. Nu är det väl också så här, man har varit med ett tag, att nu är man bättre på att värdera sin egen tid så. Mm. Det är lätt att dras med och liksom göra allt åt alla hela tiden, men nu när man har varit med ett tag så är det liksom, ja, den tiden är väldigt viktig faktiskt, att få göra sina grejer och göra det där som man verkligen kanske brinner för eller är nyfiken på och sådär. Mm. Det är faktiskt då man lär sig också som mest, tycker jag. Och man kan behålla nyfikenheten lite och liksom sådär. Ja, men precis. Lite precis. Motivationshöjare också, ja, det märker man ju själv här också, att när de dagar vi kanske gör lite annat, så det är en jäkla boost sådär. Precis. Och det här är ju ett område också som kräver på något sätt, man kan inte stagnera liksom, det gäller ju att vara på tårna och fortsätta liksom framåt. Och precis, det händer mycket. Men det är det som gör det kul också. Absolut, absolut. John, den här avslutande vassa frågan. Vad tänker du nu på? Nej, jag vet inte. Jag skulle bara se om du hade en om du hade någon förberedelse. Jag tror vi hade bestämt något, men det hade jag i så fall glömt. Men nej, jag tycker vi har väl fått väldigt bra råd här, tycker jag. Jag tror det är väldigt nyttigt att lyssna och ta till sig av det här faktiskt. Och är det någon av er som är sugna på att starta företag, så hör av er, så ska jag liksom se till att lotsa er åt rätt håll. Så att ni får rätt kontakter och prata med och sådär. För det är jättepositivt om vi behöver fler företag i Kalmar. Så även om det blir konkurrenter här nu till Niklas och Oskar, så tror jag inte att de kommer att vara så ledsna. Utan jag tror faktiskt att det är viktigt för hela regionen att vi får fler företag som kan. För det blir ju ofta så, alla företag samarbetar ju nästan, om man tittar i Kalmar i alla fall. Så är det, man drar nytta av varandra. Ja. Och man, ju fler det är, så driver det framåt också. Och som du sa, jag har varit också med på många liksom, det ligger lite i min roll också att så här nätverksträffar, som du sa, så man inte får gå på för många. Dels får man äta alldeles för mycket snittar och dricka bubbel. Men, precis. Har du inte förstått att det är därför det är ju därför jag springer på de där. Har du inte fattat? Det är ett väldigt trevligt klimat rent allmänt, som du sa innan, så att det är ingenting man ska vara rädd för. Det är väldigt öppet och väldigt trevligt. Så är det. Niklas, du ska ha ett jättetack för att du tog dig tid. Vi kommer säkert att återknyta till dig någon gång här framöver. Du får hälsa Oskar så mycket också. Det ska jag. Ha det bra och tack för pratstunden. Ja, tack samma. Hej.